Tjena, Martin Wittersson på Phoenix Contact här. Idag ska vi prata om cloud services och närmare bestämt Amazon Web Services. Vi ska skicka data till denna cloud service med MQTT från våran Pilsenix-controller. Och som en sann TV-kock jag är så har jag förberett kod och lite prylar för detta för att det ska gå snabbt och enkelt för att kunna visa er. Yes! Vad behöver vi då göra för att detta ska fungera? Ja, man behöver skapa ett konto på AWS. Det går att skapa ett gratiskonto med en viss begränsad mängd data, så det har vi gjort. Väl på AWS behöver vi skapa och konfigurera en IoT-thing, en device, och ladda ner certifikat för denna. Dessa certifikaten behöver vi sedan föra över till vårt PLC, där vi ska använda dem för att ansluta till AWS. Väl på PLC så behöver vi programmera lite. Så vi går till vår Pilsen X-store och laddar ner ett Industrial IoT-bibliotek. Vi importerar detta och programmerar. Därefter ska vi testa vår applikation och detta kan vi göra på AWS då det finns en broker där. Så vi ska subscriba en topic och skicka då ett telegram från vår Pilsen Next. Yes, så det är det vi ska visa här idag. Bra, då kör vi. Så här ser AWS hemsida ut när du har loggat in. Så längst upp till vänster under Services så väljer vi då Internet of Things. Under Internet of Things så kan vi trycka på IoT Core, Connect Devices to the Cloud. Det är precis vad vi ska göra. Så under IoT Core så kan vi gå här på Manage och Things. Det är här man sätter upp sina IoT-devices. Så här kan vi create thing, create single thing. Vi ger den ett namn. Test AWS tycker jag är lämpligt. Här kan man då välja också om man vill ha en device shadow. Man kan säga att det är en slags digital tvilling. En digital modell då för sin maskin. Men det vill vi inte ha just nu, så vi trycker bara på Next. Vi väljer att vi vill autogenerera certifikat som vi kan ladda ner. Next. Så, nu behöver vi skapa en policy. Detta för att begränsa eller öppna upp för vad den här IoT-devicen kan göra då. Så vi skapar en policy här, create policy. Och vi kallar den för AWS All. Den här policyn ska tillåta alla IoT-actions. Och resourcen som det gäller, det kör vi en stjärna på. Så vi tar alla. Så vi skapar den. Går tillbaka till sidan vi började. Och vi vill applicera den här policyn på våran thing då. Så här trycker vi på create thing. Så nu skapas våran IoT-device digitalt. Nu ska vi ladda ner certifikaten för att kunna ansluta med våran IoT-device. Notera att vissa av de här certifikaten kan vi endast ladda ner nu. Så ladda ner dem och spara dem på ett bra ställe så du kan använda dem i framtiden. Vi trycker download och ett CA-certifikat också. Behåll en config-fil. Yes, så super. Nu har vi testat våran, förlåt, nu har vi skapat våran IoT-device. Test AWS där. Så nu ska vi gå till våran PLC och programmera detta. Så det vi behöver göra först är att ladda ner ett bibliotek. Så vi går till våran Pilsen X-store. Här söker vi på IIoT. Och här hittar vi ett IoT-library för att kommunicera med MQTT. Så detta kan ni ladda ner och sedan importera i PLC Next. Så, då ska vi gå vidare till PLC Next då. Så, PLC Next är våran programmeringsmiljö där vi programmerar. Så på högersidan under Libraries så
så har vi laddat ner ett user library, vår IoT här. Och med den följer då en mängd olika funktioner som vi har använt oss av i exempel program under IoT library. Så hittar du MQTT-klienten där. Så jag har skapat ett simpelt demoprogram här för att kunna visa det här. Där vi först konfigurerar upp våra certifikat. Så certifikaten som vi laddade ner förut, de har jag då laddat ner med FileZilla. Så vi kan se här på PLC:n som är ansluten till att de ligger rakt under PLC Next-mappen i Opt här. Så det har jag skrivit in här. Vi har lagt in adressen till våran koppling på nätet på Amazon. Så jag ska också visa vart ni hittar den. Det är lite lurigt faktiskt. Så här har vi våran AVS-sida under Settings. Device Data Endpoint. Så här hittar vi våran endpoint som vi ska ansluta till dem. Så den adressen har vi kopierat och skickat in i våran PLC Next-inställning här. Super. Vi kör in inställningar på våran MQTT-klient. Vi startar upp MQTT-klienten. Vi sätter kommunikationsinställningarna och certifikatinställningarna här. Vi ansluter sedan och vi testar slutligen vår anslutning. När detta är okej så kan vi då publicera. Och vi har en string any payload här som vi skriver till stringtopicen Martin test. Så vi kan välja in här AVS test. Och slutligen då så kan vi då publicera detta. Så snurrar den vidare i min snurra. Så koden har jag förberett här för att exekvera det här. Nu ska vi titta på detta på AVS. Återigen i våran AVS-sida. Vi går tillbaka hit under test. Här finns det en MQTT client test. Så här kan vi välja en topic som vi vill lyssna på. Så vi skriver till Martin test. Och så vill vi visa detta som en sträng, det är ingen JSON. Så vi tar subscribe där. Martin test. I våran kod nu då så kan vi då force up publish. Så nu har vi skickat ett telegram. Så nu hoppas jag verkligen att det här har funkat. Och mycket riktigt då. Så här på topicen Martin test så har vi då skickat ett telegram som heter AVS-test. Och så lätt var det att skicka data upp till cloudet. Nu stannar det ju inte här utan i AVS då så kan man ju göra beräkningar och logga detta på massor av olika sätt utifrån eget behag. Då. Så att det är egentligen bara dina fantasier som sätter begränsningarna. Men det här är ett enkelt sätt att visa på hur man då kan pusha data från din controller direkt upp i cloudet. Tack för att ni har lyssnat och hoppas ni har en bra dag. Hej då!